Den här filmen spelade vi in i SLUs gamla försöksstallar vid Funbo Lövsta hösten 2011, innan dessa stallar tömdes på djur och verksamheten flyttades till de nybyggda stallarna. Suggorna är i den här besättningen huvudsakligen av rasen Yorkshire eller korsningar mellan Yorkshire och lantras. I en försöksbesättning registreras mycket mer än vad som görs i en vanlig svinbesättning. Här har vi en sugga som ska vägas. Vi ska också med hjälp av ultraljudsteknik mäta hur tjockt hennes ryggspäck är. All denna information är viktig för att kunna studera hur suggan har klarat av eller kommer att klara av att konsumera foder och producera den mjölk som smågrisarna behöver. Den här suggan väger 200 kilo och hennes ryggspäck är 11 mm tjockt. I dagens grisproduktion får suggan och smågrisarna klara grisningen på egen hand. Smågrisen har en tuff start för att sprattla sig ur fosterhinnorna och ta sig fram till en ledig spene för att få i sig råmjölken. Råmjölken innehåller de viktiga antikropparna som grisen måste få i sig för att få skydd mot smittämnen innan den själv hunnit bygga upp sin egen antikroppsproduktion. Smågrisen föds med små näringsreserver och det är därför också viktigt att den får i sig råmjölkens koncentrerade näring. Den nyfödda smågrisen väger i genomsnitt 1,5 kilo. När suggan lägger sig ner för att smågrisarna ska kunna dia är det alltid risk för att smågrisarna kommer i kläm. Vad är en liten smågris jämfört med 200 kilo sugga? Den här smågrisen som hamnade under suggan verkar dock haft tur och får leva ett tag till. Rören ut med boxväggen ger också smågrisarna en extra chans att inte bli tillplattade under suggan. Ibland blir grisarna sjuka och måste medicineras. I försöksbesättningen vägs smågrisarna ofta för att vi ska kunna följa deras tillväxt. Den här grisen har en Hampshire-galt som far och det syns på fläckarna med mörkt hår som den har. Suggan ger smågrisarna di en gång per timme. Diandet sker under cirka en minut och det är då viktigt att varje smågris har tillgång till sin egen spene. Men naturligtvis försöker en del av smågrisarna snika till sig några extra droppar mjölk från andra spenar. 4 liter suggmjölk ger 1 kilo smågris. Om kullen vid avvägning efter 5 veckors diande väger 120 kilo så innebär det att suggan under dessa 5 veckor producerat drygt 400 liter mjölk. I relation till kroppsvikten har hon då producerat mjölk i nivå med en högavkastande mjölkko. Inom den ekologiska grisproduktionen hålls digivande suggorna tillsammans i grupp. Här visar vi bilder från en studie med fokus på inverkan av hur många dagar efter grisningen som suggan med smågrisar blandats.
här slaktsvinen står fint uppställda vid fodertråget. Alltid hungriga. Några dagar efter avvänjning, det vill säga när suggan flyttat från smågrisarna, kommer hon i brunst igen. Den här suggan visar tydlig ståreflex, har upprättstående öron, står stilla och väntar på galten. Idag semineras nästan samtliga suggor i Sverige. Det innebär att de bästa galtarna kan användas till många fler suggor än vid naturlig betäckning. Ett ejakulat från galten kan delas upp på 30-40 semindoser. Semindoser sänds från seminstationerna och de transporteras i frigolitlådor för att temperaturen inte ska bli för hög eller för låg. I stallet förvaras plastpåsarna med doserna i en temperaturreglerad låda. Här hämtas plastpåsen med semindosen från förvaringslådan och djurskötaren går med den ut i stallet till den brunstiga suggan. Han tar även med sig en insemineringskateter som han senare fäster plastpåsen vid. Den här plastpåsen innehåller över 2 miljarder spermier från Hampshire-galtar. Kateten förs in i suggans slida och efter någon minut har sperman sugits in i suggans livmoder. Stallpersonalen markerar med färg på suggans rygg att hon har seminerats. Även om det nästan uteslutande är semin som används i dagens grisproduktion så finns det i alla suggbesättningar en och annan galt som används för att stimulera suggornas brunst. Dessa galtar används också för att betäcka suggor som kommer i brunst när man inte har semindoser hemma. Det är viktigt att ha koll på om suggan har blivit dräktig eller ej. Med hjälp av ultraljudsteknik kan man 30 dagar efter insemination kontrollera om suggan blivit dräktig. Här görs den kontrollen i det ätbås som finns i sinsuggeavdelningens djupströboxar. Här blev det ett positivt resultat. Suggan är dräktig. När smågrisarna är cirka 30 kilo tunga, det vill säga 3 månader gamla, så flyttas de antingen till besättningens slaktsvinsboxar eller också säljs de till andra besättningar som bedriver slaktsvinsuppfödning. Här samlas grisarna i ett utlastningsrum. På grund av smittskyddsskäl får lastbilstransportören inte komma in i detta rum och stallpersonalen får heller inte gå ombord på lastbilen. Yeah.
Grisarna vägs i klump, vilket sparar mycket arbetstid och stress. Hela lastutrymmet stod på vågceller. Här lastade vi ombord 72 grisar och de vägde tillsammans 2070 kilo. Det blir en medelvikt av knappt 30 kilo. Här åker grisarna till en slaktsvinsbesättning i Hälsingland för att där tillbringa 3 månader innan de slaktas. De kommer då att väga 120 kilo.